Jag och far är ute på tur med husbilen. Ser ni där borta? Vi ska åka till Vildmarksvägen. Ska vi. Så vi har bott på en parkering här i, som ni ser här i Vemdalen. Har ni bakom mig här? Det är Vemdalens fjäll. Som ni ser. Här har ni Vemdalen. Det är fint. Jag har aldrig varit här någon gång på vintern. Man kanske skulle åka upp hit någon gång. Det är hur fint som helst. Så nu så ska vi fortsätta mot Vildmarksvägen ska vi göra. Så ni får väl hänga på och se vilka jag filmar. Jag ska väl försöka filma alla dagar som är borta. Just det. Nu har vi snö. Midsommar. Men vi syns och hörs. Ja, då så har vi, är vi på Vildmarksvägen. En väg mitt i. Kom nu. Mitt i, vad heter det? Ja, i vildmarken. Här har vi Vildmarksvägen. Något folk. Ni kan inte tro vart jag är nu. Det är midsommar. Och här är det snö. Midsommar. Står jag på snö? Står jag på snö här? Ja, vi har kommit en bra bit här från
på vägen nu, Vildmarsvägen. Och ja, vi stannar på ett ställe här. Ska ni få se? Kolla runt. Kolla här. Jag har en liten vy från här med drönaren, jag har den med mig. Så att jag ska ta och köra den nu en liten stund och sen ska vi fortsätta vidare. Nu har vi landat högst upp på fjället och ni ser i bakgrunden här, det är lite snö runt här. Ni ser, vi är midsommar och det är snö. Det är snö runt om mig, helt runt om mig. Och vi är 876 meter över havet. Så nu så ska vi fortsätta ner över. You got me tiptoeing around you like you made of glass. Got invincible fence letting everyone know not to trespass. But you're bound to break down, bound to lose. Bound to get knocked right out of your boots when I use my witchcraft. You're playing it cool, bending all the rules. Talking way too loud and you're talking rude. You're playing a game, driving me insane. Your heart is black, and it's a fact, no turning back. You got me tiptoeing around you like you made of glass. Got an invincible fence, letting everyone know not to trespass. But you're bound to break down, bound to lose. Bound to get knocked right out of your boots when I use my witchcraft. To trespass, but you're bound to break down, bound to lose, bound to get knocked right out of your boots when I use my witchcraft.
use my witchcraft. Ska vi ta och käka lite färskpotatis och marsikill och tunnbröd. Vi har stannat här nu. Mitt på fjället igen här. Bland all snö här ute har vi. Och där har vi husbilen. Och sen har vi snö på andra sidan. Se, där. Som sagt, det är snö mitt i midsommarafton. Så nu ska jag gå in och fortsätta koka potatis och allt sånt. Men vi hörs längre fram. Tju! Ja, då så. Vi har kommit fram till campingen. Har vi gjort. Så vi ska bo här nu då. Gärdeden. Ja, det var den heter. Gärdeden camping eller någonting heter. Jag vet inte. Så. Vi ska nu sova här i natt. Och sen vet jag inte vad vi... Sen får vi se vart vi bär av. Någonstans. Vi får se, helt enkelt. Vi får se vad som händer, helt enkelt. Här har vi minigolfbana. Den var inte så fin. Ja, nej, men då så. Får ni väl ha det så bra så. Hörs vi imorgon. Vi får se. Se. Tju. Ja då, gott folk. Dag 2 på Vildmarksbloggen. Och idag är jag ju på jäkla fint ställe. Hur fint som helst. Som ni hör, det dånar ganska riktigt ordentligt här bakom mig. Eller framför, jag står och tittar där. Och det är jäkligt tjusigt kan jag säga. Och jag är vid ett fall, ett vattenfall, efter Vildmarksvägen. Och det är hur stort som helst. Och vilken jäkla djup där. Långt ner här då. Så ni ska få kolla, ni ska få se. Jag ska filma nu. Det är lite stenar här. Vi går lite så här. Som ni hör. Jag vinklar lite här och det. Här ser ni. Där du. Ett riktigt stort fall. De går ända ner. Här. Här har ni. Rinner ända ner. Det är enormt. Det är jättestort.